Ja, Henrik Agnar, kapten med fotboll. Vad tycker du om dagens match? Nej, det var inte det bästa tror jag. Mycket slarv, men tre poäng i stora klass. Så, här har vi Hamza, målgöraren. En av målgörarna i dagens match. 2-0 vinst. Ja. Hur kändes det att göra det här inledningsmålet? Han gick till höger, han gick till vänster. Det kändes bra, va? Det kändes bra. Ja, det var... Hur har du laddat upp inför en sån här viktig match? Käka pizza innan. Han käkar pizza innan. Hur ska du... Ja? Rykten om Barcelona? Nej, fan, inte aktuellt. Det är bara rykten. Inget. Hur ska du, sista fråga, hur ska du fira dagens match? Blir det pizza? Ja, det får bli, för jag är ensam hemma. Ja, ah, okej. Okay. Vad är Hamzas favoritpizza? Är det kebab? Kyckling kebab. Ja, ah, låter underbart. Med stark sås. Stark sås. Så där har ni gott folk där hemma. Vill ni bli lika bra som Hamza, så kyckling kebab på pizzan är det som gäller. Det är bra. Patrik Öster, stabil insats idag. Tack så mycket, tack så mycket. Hur känns det att hålla nollan? Det känns alldeles underbart. Det är som vanligt. Ja. Och om du skulle ge en liten återbild av matchen. Hur känner du att Mölndal kontra Heden stod sig? Försvaret skötte sig väl relativt felfritt, för att säga. De men tappar boll lite för enkelt och lite för dålig press. Men i det stora hela så höll det hela vägen. Jag tycker vi kunde vara lite mer effektiva framför mål, eller vad säger du, Kuster? Ja, men det problemet har vi ju alltid. Ja. Alltid det problemet. Det är lite snabbare avslut, lite effektivare. Så har vi serien hur lätt som helst. Tack för oss. Trevlig helg.